då är jag på jakt efter dagens outfit. Det är därför jag gömmer mig här bakom mixbordet. Och Erik Wedberg. Ja, ah, var det där du var? Ja. Du får hoppa upp och stå lite och visa vad du har på dig idag. Ska jag visa vad jag har på mig idag? Yes. Idag har jag på mig mina boots. Ska jag säga var de kommer ifrån? Ja, det tycker jag. Ett par replay boots. Skitdyra, sabba min ekonomi under november månad tyvärr. Men de är men där. Du halkar inte. Nej, nej. Och de är jättesköna och varma och alltihopa. Och praktiska och snygga och sköna. Och allt har de nästan i stort sett. Kul, så bra. Sen har jag ett par jeans som jag alltid har på mig när du ska ta dagens outfit. Jag vet inte fan varför. Men det är ju fan på jeansen. Ja, men du gillar nog dem också tror jag. Därför kommer till mig. Det är ett par fishbone jag har köpt på en affär som heter New York. Som är rätt bra faktiskt. Kan jag rekommendera. T-shirt köpt på någon tysk affär tror jag i Stockholm. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Men det ser ut som tysk det är två affär. Ja, men det ser ut som det är två tröjor, men det är det inte. Aha, det är så här check, så att den liksom fasttryckt där. Så att det är faktiskt bara en tröja ändå. Det tycker jag var lite smidigt. Så har man lite uppknapp så här, vi ser inte bringa. Bra. Oj. Klocka har jag också. Ah. Från finska Suunto tror jag det är. Det är kompass och grejer, jättenödvändigt. Vad bra, ja. Det går du aldrig fel. Nej, det är för jag har ganska bra lokalsinne, men det är bra att ha en kompass ändå. Ah. Man ser ju inte vart solen är. Liksom. Ja. Snyggt då, Erik! Ja, jag har ett nyckelband också som är från vår tv-avdelning som jag har fått. Har du sett. Fast det har jag bara på jobbet. Nu får du jobba vidare. Tack för det. Hej då!